Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Yes, vi står här med Linus Arnesson som är redo för comeback i kvällens match mot Djurgården. Först och främst, hur känns det? Det ska bli riktigt skönt faktiskt. Komma tillbaka och försöka hjälpa laget så gott jag kan. Vi har haft några förluster här på slutet, så försöka komma tillbaka och bidra med det jag kan. Och sen ska vi jävligt kul att komma ut och spela. Du har varit borta en längre tid nu. Hur har det varit att vara vid sidan av laget så här? Frustrerande måste jag säga. Det sitter på läktaren så här. Man kan inte göra något direkt liksom. Man sitter mest och bara vill in och hjälpa. Men nu är jag tillbaka och nu blickar jag bara framåt. Djurgården väntar ikväll. De har gått hyfsat starkt här på slutet. Vad tror du om kvällens match? Jo, men det är ett bra lag. De spelar ungefär som vi. Sätter press och mycket skridskor. Så att det är kampen mellan två samma spelare. Det kan man säga. Det är väl de som jobbar hårdast ikväll som tar poäng här, tror jag. För egen del då, vad har du för förväntningar på dig själv inför kvällens match? Men första perioden ska jag nog börja ut och spela så enkelt som möjligt, men ändå liksom inte åka runt och tänka på att jag har varit skadad, utan jag vill ta upp det var från början, men ut och spela stabilt. Kul att ha dig tillbaka, Linus. Lycka till ikväll. Ja, tack.